Nu är det inte långt kvar till livesändningen. Då vi får umgås lite grann, prova gott vin och sen hoppas jag att ni lagar den här härliga carbonaran. Ja, det finns ju otroligt många sätt att göra carbonara. Jag kommer säkert bli hängd av en del av er. Men jag ska göra min lilla version av carbonara som jag tycker blir väldigt, väldigt god. Och sen får ni göra precis som ni vill. Och den här livesändningen, den bygger ju på att dels ha ett gott glas vin. Ni ställer era frågor, det ni alltid undrar över. Ni har någonting gott framför er. Och jag tänkte börja visa med hur man gör en carbonara. Men innan vi gör det nu, så det här är vinet som vi kommer att prova på den provningen. Camera, jag hoppas nu att ni har hunnit beställa det i god tid så att ni får hinna få hem det. Skulle du nu inte hinna hem, då får ni väl ta någon liknande vin och så har ni ju det här till helgen efter. Men det är ett sjukt gott vin, väl värt att prova. Vi ska börja visa lite kort hur jag gör min carbonara. Ja, ha nu en riktigt härlig carbonara framför er tillsammans med den här goda sangiovesen från Emilia Romagna, Camera. Då syns vi den 4 oktober. Det ska bli så jäkla kul. Jag ser verkligen fram emot det. Hoppas vi ses då. Sprid gärna till era vänner. Då har vi en riktigt härlig pasta och gott vinstund tillsammans. Vi syns!